så fel. Vi är då fullkomliga Nu är jag om att ordet är att ni. Nu är jag och är färdig att bli. Nu är jag om att ordet är att ni. Nu är jag en aina för den. Inni är så fjollt och hart. Utanför stormor ner. Att hon har sett är så glatt. Ta strejmoren för